Sveriges längsta skidtunnel, jakt och fiske i toppklass, Sankt Olofsleden, prisbelönt glass, ost och öl. Det är några av sakerna du kan uppleva i Bräcke kommun. Här finns också en framtidstro och ett näringsliv på frammarsch. Kajsa Gidlund är en av dem som valt att driva sitt företag här och hon är mitt i en expansion. Ja, redan när jag var liten så hade jag ju en plan på att jag skulle bli veterinär. Och sen 2014 så driver jag min egen klinik här i Grimnäs i Bräcke kommun. Vi är inriktade på munhälsa och tandvård och vi har mycket remisspatienter och patienter som kommer från hela Jämtlands län och kringliggande län. Grimnäs veterinärklinik skalar alltså nu upp, då efterfrågan på bokningar har varit stor länge. Kajsa flyttar sin verksamhet till större lokaler i Stavre och planen är att anställa fler. Ja, det här är Stavre 208 som jag köpt nu för att göra veterinärklinik. Det här kommer bli operationsrum eller tandrum och en sterilavdelning här i den här ändan där vi har det gamla köket. Ja, men det finns massor av fördelar med att jobba här på landsbygden och med företagande här. Det är en lite stressfriare miljö. Vi har också vacker natur runt husknuten bara. Så nu hoppas vi att vi kan hitta några fler som vill komma och jobba med våra team och vara med och utveckla kliniken. Och kommunikation, det finns ju det gott om här också. Fiber har vi sedan en längre tid tillbaka och tåget stannar bland annat i Stavre där min klinik kommer att ligga framöver. Min expansion av mitt företag, det känns som en tecken på att landsbygden blomstrar, att det är fler som vill verka och bo här. Och jag skulle verkligen rekommendera andra som går i tankarna på att starta företag att göra det. Vi fyller en viktig funktion för att landsbygdshjulet ska snurra och att vi ska fortsätta att växa och blomstra.